I början av januari så bestämde oss för att köra en 3 dagars satsning här i Värmland. Och det här är slutet av andra dagen. Och det kan ju faktiskt omöjligt ha gått sämre. Det har varit sjukt segt de här 2 dagarna. Men vi har bara oss själva att skylla på. Eftersom vi har valt en sjö där vi vet att det går stor fisk. Men ja, samtidigt är det jäkligt långt mellan huggen också. Så. Ja, nu sitter vi här dagen efter våran satsning och igår så bestämde vi oss att byta sjö helt och hållet och fiska på ett helt annat sätt än vad vi gjorde de tidigare dagarna. Och det gav resultat ganska snabbt faktiskt. På morgonen tror jag vi hade hunnit fått ut 4 spön så fick vi första fället. Och känslan man fick då när vi hade haft 2 bompass innan, den var ju otroligt nice. Och där vid första fället så slängde vi allt vi hade i händerna och sprang mot spöt. Så lyfte jag spöt och direkt när vi mottog så kände jag att det här var faktiskt en lite bättre fisk också. Filmar? Ja. Wow! Oh shit! What the fuck hände med rullen? Alltså! Något har hänt med rullen! Det kan vara bättre. Det här är bättre än de 5 i alla fall. Ja, det är en 5 kilos gädda i alla fall. Borde det vara. Eller? Ja, oh, om det är det. It's a 5 kilo pike maybe. Around there. Yeah. Nice. Lätt den 5. Eller? Ja, det är svårt. Jag ser inte riktigt. Oh, jag måste stoppa den vattnet. Oh, ja. Woohoo! Kan det vara en 5 ungefär? Ja. Oh. Nice fisk. Första fället, vi har fått ut ett antal spön bara, så det är skönt. 90, vad var den? 96 typ. Ja. Extremt vacker fisk. Väldigt fin. Ganska orörd. Men nu är det så att nu släpper vi tillbaka den väldigt fort. Efter den fisken så lossnade allting och under dagen så landade vi en hel del fisk och vi hade sjukt roligt. Vakten drank all night, acted all alright, had no need to fight, tonight. Fucked and drank all night, acted all alright, had no need to fight, tonight.
cast me far away. Ja. Play these little games. Dagens tredje. Nästan 140 meter. Ja, 99 eller 98, vad fan. Ja. Helt hisk. Fygg. Jag tar en small ball. Woho! Yes. Grabbar, stay in school. Det här är lättöl. En annan kocktjuv. Det är bättre. Ja. Ja. Rullarna i frys på fan. Helvete. Jag får hjälpa honom. Jävla kungrullar det här, eller? Det är bättre och bättre nu. Ja, fixa. Så är det fiskarna jag fel på. Nej. Fan. Där fäller det också. Jag springer på den. Det är fan kababalik alltså. Ja. En liten gädda. Jag försöker kroka av den här lite snabbt, så kommer jag till dig. Nu kommer jag! And now we're back! Alright. Yeah! Det är en till snygg gädda alltså. Ja. Riktigt fin. Fin som fan. Mm. Pigg. Lunch, nu börjar det igen. Dude. Nice. Lite rackare. Yeah, boy. Yes. Kan det få vara lite bättre nu då? Precis nu i nattljuset när vi ska plocka ihop, så fäller på mackans spö. Vi får se, den verkar vara större. Sista gäddan för dagen. Fet. Ja. Oh. Fin. Mm. Ska vi köra en avslutning på den då? Jajamän.
skiter där efter det. Det får det vara. Släpper jag tillbaka nu. Fucker. Jag ska väl se den jävla iskanten. Det kommer nog ta lite tid innan de går tillbaks. Wow, nice. Kul, bra avslut. Ja. Ja, precis. Grymt.